Elnesmok ctbas, så får den in i det här hörnet. Sektar J, jag vet inte kommer ihåg för jag är sista. Det är vit grejer till det, mitt på kanten. Kast. Så tar det en lilla stund, men... Så kan man flasha eller hoppa ner till ctbasen om man vill.